Det ska de springa. Bam! Där går starten. Vi får se. Det är Angostura, den mest rutinerade i fältet, som tar täten här. Men Regulus Black trummar på som aldrig förr. Går om och förbi i kurvan. Ska vi se, det är Regulus Black som leder där. Jagas av Angostura. Sen Caledora Black. Och sist just nu ligger Darth Vader. Men vi får se, det är ett långt lopp. Ja, han fortsätter. Vi har ganska långt kvar att springa. Och nu är det Caledora Black, Bromans hund, som har täten. Caledora Black leder, har en stor lucka bakom där, kommer Angostura. Och sen Regulus Black, men nu tröttnar även Regulus Black. Oj, oj, oj! Vinner gör Caledora Black. Tvåa är Angostura. Trea Darth Vader. Fyra Regulus.